Ni har fått ett av de tyngsta uppdragen av alla. Ni kommer att skickas tillbaka till 1910 för att lära känna Adolf Hitler och leva med honom. Ni kommer bli hans generaler, officerare, vänner och till och med hans fru. Sen ska ni, den 30 april 1945, placera att han tar livet av sig för att återställa ordningen i världen. Ni kommer inte hålla oss inombords, bara på utsidan. När ni kommer tillbaka blir ni som ni var förr. Ni kommer alltså inte att förlora några år av era liv. Var beredda på hans humörsvängningar. Det kan betyda döden. Gör er plikt för världens väl och se till att Hitler dör den 30 april 1945. Min glädje, min fru, och kärleken och min allt. Så ska det låta, general. Nu känner jag igen dig.
Thank you.
90% av jordens befolkning är registrerade medlemmar på Facebook. År 2011 lanserades en kampanj kallad Tidslinjen av dåvarande makthavande och grundare av imperiet. Syftet med Tidslinjen var på ett enkelt och effektivt sätt katalogisera och övervaka mänskligheten. Genom övervakningen och bokföringen över människors liv skaffar man sig hållhakar på stort sett alla människor. Vilket ledde till att befolkningen av rädsla för att få se på vart liv blottade inte vågade stå emot imperiets allt mer utbredda kontroll. Det gick så långt att människor inte vågade lämna sina hus annat än på utsatta tider då imperiet kunde föra bort eller till och med avrätta folk för minsta förseelse. Som att gå på fel sida av gatan, vilken sida man skulle gå på. Imperiet ersatte år 2176 alla personliga namn med artikelnummer. Objektifieringen av människor visade sig underlätta för imperiets soldater att utföra sina grymma brott mot mänskligheten. En kvinna vid namn 2332 UVK född med namnet Rose är en kvinna som vi tror vågar komma ut ur sitt hus vid icke-skymmelagd tidpunkt i protest. Många kommer att följa hennes exempel och en revolution som kommer att stoppa imperiets grymma regim växer på lavinartat. Skulle ni misslyckas med uppdraget att få henne att lämna sitt hus, eller om det skulle visa sig att hon inte är den rätta kvinnan, så kommer allt vi arbetat för, alla uppdrag hittills, att vara förgäves. Vi hoppas att ni hamnar i rätt vardagsrum. Lycka till! Synkroniserat! Thank you.
in i mitt vardagsrum klockan 20:00 en dubbelmåndag. Jag tror knappast det här för att dekorera mitt vardagsrum med nya gardiner. Nej, men en ny soffa. Nej! Du vill ingen illa, men kan du vara snäll och identifiera dig? Identifiera mig? Du skulle bara inte identifiera mig. Jag är inte... Kan du vara snäll och identifiera dig? Mitt artikelnummer är 2332 UVK. Och jag har registrerat för 4 röda punkter den senaste veckan. Och en gul. Du har fixat 4 röda punkter på en vecka. Ja, du är inte direkt rätt för död. Så ni är fruktansvärt? Jaha, jag går ner på knä nu. Så ni kan elektrifiera mig. Och sparka ihjäl mig. Så ni gjorde med 13:13 och UBC längre ner på gatan. För en enda röd punkt har skaffat sig. När han var på hungrig för att stanna inne. Stämmer det så tycker du? Ja, det stämmer. Hon hade dessvärre 5 röda punkter. Okej. Så här är det, lilla fröken. Vi är ett fungerare. Du vill inte illa. Snart är det för sent. Vad är det ni vill av mig? Vi vill att du går ut i hus. Ut i mitt hus, mitt sinnessjuka! Ja, jag har bara det. Du, vi går inte direkt till att lösa vårt uppdrag innan det är för sent. Vi har ju fan inte tid att datta runt med. Måste ju inse nu om det verkligen är förtjänt för dig. Vad är det för uppdrag du pratar om? Vilka är ni egentligen? Varför har ni inte mördat mig fast jag har 5 röda punkter? Det kan vara svårt för att tro det här, men vi har blivit hitskickade att vi måste hjälpa dig att utföra någonting som ska förändra mänskligheten. Ja. Där har vi det, där. Vad kan du säga så? Jag har sagt tillräckligt. Du sa hans namn! Du sa hans namn och inte hans artikelnummer! Ja, och vi kom från nya National Wings världsföregna namn. Men, det hjälper oss inte om du inte går. Och gå ut. Vad är det för hon? Ja, det måste jag göra. Utan det är ingen framtid. Går du inte ut så dör vi alla här inne. Ja, ut! Det här är inte klokt! Ni vill att jag ska gå ut på en otillåten tid. Jag kommer att dö! Vi vet inte vad som händer. Vi vet bara att vi måste ut. Alltså, det var bra. Nej, jag tänker inte gå ut. Snälla, jag ber dig. Gå ut! Nej, berätta vad jag ska men göra. Men snälla, kan ni gå ut? Jag... Men jag tänker inte gå ut! Vet du vad Imperiet gör mot oss? Ja, vad gör du? Kom igen! Hallå, nej! Jag tror hellre slänger ut. Men jag vet inte för fan, jag vet bara att hon måste ut. Okej, vi kan lika gärna slänga ut den och hoppas att det funkar. Men det tror alltså, att det här inte fungerar. Hon måste gå ut av egen vilja. Jag går ut, följer med då. För i helvete Peter, ska du gå ut också? Men ni ser ju, vi vågar inte ens själv gå ut. Kom att dö. Ja, och vi måste ju få ut henne. Rose, jag går ut nu. Johannes och Mattias följer med dig när du känner dig redo. Visste du att det är Rose? Jag hade tryckt på fem för det hade tryckt på namn. Nej. Fortsätt artikelnummer. Identifiera ditt artikelnummer. Ja, fan, jag har inget! Du har inget! Fortsätt artikelnummer! Är du svart? Petrus, vad är det avrättet? Vad är det till det ska göra nu? Ja. Vad fan har du tänkt? Lilla prutt, du har inte bidragit med någonting! Jag ska inte fatta att du blev utvald! Vad har du bidragit med? Du slänger ut henne, svar. Vad är det? Jag borde inte slänga ut henne. Jag borde slänga ut dig! Allt det här är ditt fel! Allt det här! Jävla skiten! Chilla. Okej, det går min pappas uppdrag. Jag tog det för att jag trodde du skulle gå rädda världen. Stopp! Ja, det är jävligt. Stopp! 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 Jag måste gå ut. Jag måste. Jag har varit på väg flera gånger men hade inte vågat. Som man nästan har suttit bakom och undrat över. För det skulle vara att välja att leva. Och inte leva för någon bestämmer att jag får det. Jag har fortsatt att lyda Imperiets ord som en levande död. Det är märkligt hur långt man är beredd att gå. Man får klara en dag till. En dag till av terror och järnträff. Tills man till slut inte längre vet vem fan man är. Jag går ut. Mitt namn är Hanna. Mitt namn är Lina.
namn är Daniel. Mitt namn är Jon. Mitt namn är Viktor. Mitt namn är Björn. Mitt namn är Sam. Mitt namn är Hammar. Mitt namn är Matilda. Mitt namn är Felix. Mitt namn är Anthony. Namn är Wille. Mitt namn är Viktor. Mitt namn är Viktor. Mitt namn är José. Mitt namn är Pamela. Mitt namn är Anthony. Mitt namn är Mika. Mitt namn är Niklas. Mitt namn är Adam. Mitt namn är Axel. Mitt namn är Sven. Mitt namn är Matilda. Mitt namn är Felicia. Mitt namn är Mika. Mitt namn är Hanna. Mitt namn är Alice. Mitt namn är Julia. Mitt namn är Niklas. Mitt namn är Didrik. Mitt namn är Lisa. Mitt namn är Fanny. Mitt namn är Acke. Mitt namn är Tim. Mitt namn är Mendes. Mitt namn är Fredrik. Mitt namn är Miranda. Mitt namn är Katarina. Vill du vad vi har? Vi har